Hallå, nu är det dags för en 50-50 chans på två nattor. Kassis var den här som smakar citrus och fläder och äpple då. Eller citrus fläder kan man kalla den för det fanns ju för länge sedan. Och Kassis sa att de här smakerna har ju funnits tidigare. Bara att man har kommit ner det med äpple och det. Så vid 30 sekunder på en video så sa jag 30 sekunder på att välja vilken jag vill dricka dessa två. Så att ja, men de skriver inte Nocco Riffs Company. Märker ju det, det står inte det på deras bruka längre. Så 3, 2, 1. Nu kör vi. Nu har jag 30 sekunder på att välja. Eller Cassis eller Grand Sour. Vilken vill jag ha? Mest sugen på Cassis. Fast en Grand Sour är också god. Annars blir det en Nocco Juicy Ruby. Om jag hade hinner välja. Oh my god. Jag tror jag tar. Jag tar en Grand Sour för att bli. Ja, för jag. Ja, det blir det. Nej, jag kan inte tro Cassis. Men vi tar. Den som jag tycker var riktigt god. Den här var riktigt god också. Ja. Ja, då tackar jag för den här 50-50-chan på Nocco. Så säger jag gilla, kommentera och prenumerera. Så brynklockan dela. Och som Isanna säger. Nu måste jag gå och lägga den här i kylskåpet. Så att den håller sig kall till en annan gång. Ja, vi ses som säger. Hej då.